Nu ska vi träffa en kille som bara spelar datorspel hela dagarna. Och det är kanske inte så ovanligt, men han har det som ett jobb. So let's go back to where the fuck was it? There we go. The elevator. It's over here. Tjena, tjena. Välkomna. Vi bara kom in. Här har vi en Ing som bor här. Ja, så det är här vi har köket, helt enkelt. Och det är här som min arbetsplats är. Jag har min mic, mina hörlurar och min dator, helt enkelt. Det är liksom lite mer komplicerat än så. 70-talister och äldre tycker nog att PewDiePie har världens konstigaste jobb. Han spelar in sig själv när han spelar dataspel och lägger upp filmerna på YouTube. Och han har numera så många annonsörer att han har kunnat hoppa av Chalmersutbildningen och ha det här som heltidsjobb. Ada! Backa! Backa! Hur många är det som tittar på dina klipp då? Just nu har jag väl 30 miljoner i månaden. All right, so I thought we would go to Svensson and see what they are doing over here. Vad tror du det här kommer ta dig någonstans? Jag vill ju fortsätta på något sätt och liksom hålla mig aktiv för mina fans och liksom göra det jag gör. Men jag tror att jag kommer jobba med andra projekt i framtiden. Kanske lite större till och med. Hur då till exempel? Jag vet inte. Jag spelar ju mycket skräckspel och många av dem är ju ganska, inte så stor grad. Så det hade varit kul att få vara med och utveckla ett själv kanske. Reklammarknaden vänds mer och mer mot internet på gammelmedias bekostnad. Och annonseringen i sociala medier ökar stadigt. Och för en generation som vuxit upp med internet innebär det helt nya möjligheter att ha fritiden som jobb. Nu är det ju mycket mer sådär att vem som helst startar en blogg, vem som helst kan filma sig själv och lägga ut sig själv på YouTube. Så jag tror att de senaste 5 åren har det ju verkligen hänt enormt mycket. All right, 3, 2, How's it going, bro? My name is PewDiePie. Han är en talang och kan prata jättebra engelska så det kan spridas brett. Och det tror jag egentligen är... Jag tror att de som är bloggar, så tror jag det är en annan sak. Och det är ju inte bara talang då, så självklart måste han talang. Utan jag tror att de är ju ofta skapare av innehåll. PewDiePie är ju en kommentator. Dad, I love you! It's not worth it! It's not worth it! Oh, you could... Can you pick me up? I can't move! No. Help. Bloggare kan ju antingen vara aggregatorer som samlar innehåll och då får de ju vara duktiga, alltså kuratorer kan man nästan säga, och det är ju som en museikurator. Varför går du till visst museum? Vissa är duktiga på att samla ihop rätt grejer och rätt kontext. Mogi har haft sin blogg sedan hon var 17. Nu är hon snart 23 och egenföretagare. Bloggen är numera aktiebolag och hon har utökat till att designa smycken. När märkte du att du verkligen tog fart, liksom, att du började kunna leva på det? Det var nog 2009, tror jag, i början där, efter själva bloggexplosionen under hösten 2008. Annonsörerna började upptäcka att det är ett jättebra sätt att kunna nå ut en helt ny marknad. Vad tror du är som gör att du funkar då? Jag tror att man sticker ut från mängden, det måste man göra. Det finns knappt någon annan blogg i Sverige eller Skandinavien som har samma intresse för de internationella modeskaparna som jag har. Hur märker du att du har fans? Ute på stan så märker man att folk tittar och vissa kommer fram och berömmer och hälsar. Och det är jättetrevligt. Vad är det här för någonting då? Det är posters som jag signerar till mina fans helt enkelt. Okej, men det är från alla möjliga håll och kanter? Det är från alla möjliga håll och kanter. USA, Malaysia, Ryssland, Sverige. Ja. Planschen och posten, var kommer den ifrån? Det var ett fan som målade den till mig. Jag bara ner det. Så. Den är riktigt schysst. Det är inte väldigt självupptagna när allting liksom ska ske ute på nätet och att andra ska titta på vad man gör? Så. Det som har ändrats är en fråga om skala. Alltså jag tror att människor har inte blivit ett dyft mer självupptagna. Utan jag tror att vi är precis lika självupptagna som vi var innan. Jag tror att skillnaden nu är att nu är det fler människor som tittar och fler människor som kan lägga ut sig. Och den stora grejen är åter det här, jag tror, med att man blandar ihop media och innehåll. What was that? Du sitter och spelar datorspel och pratar, så det är ju helt sjukt liksom. Men det är inte det han gör. Han gör ju stand-up. This is a total lame PewDiePie party, but okay, I'll roll with it. Hey, how you doing? You come here often?
Det är ju faktiskt väldigt kul. Det är väl sådana här som man får höra där. Du kommer aldrig komma någon vart genom att sitta framför datorn eller det. Jag fick bevisa dem fel i alla fall. All right, so that was pretty much it for today. Like and favorite if you enjoyed, and I'll see you tomorrow, bros. Bye!